Hej och välkomna till denna sena kvällstimma. Nu ska vi ta en liten titt på Vänersborgs ljussättning. Nu har vi kommit in till plantaget och här har vi två ljuskronor som vi inte har sett förut. Nu har vi kommit till Dalbybron och den ljuskronan som hänger under bron, nära till något Kvantum. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna och dela filmen så ses vi nästa gång. Hej!